Sådär ja, då har vi kommit upp en våning. På den här våningen så kommer det att finnas studierum för eleverna. Det kommer att finnas både stora och små studierum. Här kommer det också finnas arbetsrum för ett lärarlag. Det kommer att finnas elevskåp som ni ser på bilden här i korridoren. Och det kommer också vara möblerat i korridoren med både bänkar, bord och stolar där man kan sitta och plugga eller bara sitta och umgås.